Tjenare, tjenare, kobbarare. Välkommen till någonting helt nytt på min kanal. Idag ska vi köra igen en lite custom map. Det är så att jag kände att det kan vara roligt att spela någonting annat än inte GQ också. Jag vet inte om ni kanske också tycker det. Men jag tänkte att vi skulle spela lite custom map också. Jag tänkte köra igenom tre stycken sequels. Det vill säga Assassination of Steve 1 och 2 och 3. Så vi ska börja med Assassination of Steve 1. Och spela igenom den, och då ska vi spela igenom tvåan och trean också. Och jag har typ ingen aning om vad det är för custom map, men den ska vara riktigt bra har de sagt. Storyn ska vara riktigt bra gjord i alla fall. Så jag tänker att vi kör igenom den här, så ska vi se här. Press once all players have logged in, activate Assassin of Steve. Okej. What the fuck, jag trodde inte det här skulle vara någonting läskigt. Jag sätter mig här i hörna och gråter. What? Okej. Okej. Assassin of Steve. Inte Assassination of Steve, jag ska bara. Assassin of Steve. Welcome to Assassin of Steve, okay? You're using map version, blah blah blah. Assassin of Steve will take you about 6 to 8 hours to complete start to finish. However, note that this can vary blah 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 blah. Click here to continue. Render distance, oh, emerald, kör vi. Bright ska vi höja. Den ska stå på, on bright. Grayscale normal, okej, okay, inte för jag vet vad det är för skillnad, men okej, okay, vi kör på normal. Else you can reduce lag, especially if you are on a slow computer. Ja, men vilken tur att jag inte är det då. You can download the optional music resource pack here. Nej, nej, it is recommended you do as the music adds to atmosphere of the map. Press the button, okej. Okay. Men jag ska stänga av musiken som är på faktiskt. Sådär, nu är det tyst. Press the button on the wall in order to test the sounds. Nej, det ska inte jag. You may set the kill counter, death counter and difficulty. Vi kommer köra for the average Minecraft där. Ja, jag är ingen special edition här. Press to see kill counter, ska vi göra. Press to see death counter. Okej. Okay. Press tab to see your death counts. Okej, okay, I am with you. Once you have the chosen difficulty, set the kill. Okej, okay, press skip. That's about it. Grab the rules and tips, books and further reference. Okay. If you're a YouTuber, there are some extra things you should know. Press the button on the wall, okay? I'm a YouTuber. If you're a YouTuber, press the recording series of this map. Please credit us in our man. They can fix it. They fix it. A link to this map's page, okay? If you finish the map, your series might just be get featured on SS of Steve's Planet Minecraft. Blah. If you remember, you should also create a comment. Blah, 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 blah. Okay. Jag läste faktiskt igenom. Men jag såg på att läsa högt. Okay. Rules och tips. Okay, vi börjar med rulesen. Tips. How to use XP shops in between most missions. You can use it at the XP shops. Where are you going? To buy something, stand right next to it. Okay. How to use goods in some missions. You will need to solve a code to progress. Okay. If you get stuck, if you okay. Other tips, remember do. Jag hatar att läsa. Kan typ inte läsa. Okej, okay, då tar vi rules då. Do not cheat. Ja, men det är alltså. Ja, men det här är redan läst igen. Läst igenom på hemsidan. Okej, okay, vad är det här då? Okej. Okay. Okej, okay, det är info om de som har gjort det. Cavinator 1 och Michael M. Kenny är de som har gjort den här kartan då. Nu ska vi dra igång. Det var ett lite halvlångt intro där. Det var nästan 3 minuter intro. Blaze and K presents. What do you present? An adventure map. Woo! Så jag är lite taggad faktiskt. Assassin of Steve. Det förra bra custom mappen. Okej, okay, help me. Är det någon som ropar? Det förra bra custom mappen jag körde. Det var den här man ska flyga igenom. Någon underjord. Jag kommer inte ihåg. Who said that? Ja, precis. Det är jag som är company. Jag går in här. Oh, thank goodness. I'm Mitch, the farmer. Hey, Mitch. What's up, Mitch? What's going on? Vad är det som händer? Okej, okay, ska försöka översätta. Några döda farmare är här för att sno mina grödor. Snälla hjälp! Oroa dig inte. Dina grödor kommer bli rädda. Tack! Använd mina verktyg i lådan. Okej. Okay. Så fort jag får veta så ska jag
putta dig, stoppa i hans hopper. Okej, så vi ska ha ett svärd och lite mat. Okej, okay. I got it. Starter mission, objective, save Mitch farm from the Andean farmers. Okej, okay, Mitch, jag ska hjälpa dig här. Put the wheat in the hopper unit 15. Don't feed it to the cows. Okej, okay, Mitch, jag ska inte ge dina grödor till dina kossor. Okej, okay. I'm with you. Okej, okay, är det här man går ut nu då? Så nu ska alltså, okej, det är massa zombies här. Okej. Okay. De ser inte snälla ut. Men okej, okay, grödorna är här inne. Jag ska ha 15 stycken. Kom här zombies, ska ni få smaka på smisk? Jag tar det en i taget. Smack! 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 Okay, alltså, de var ju jättesvåra att döda. Undrar om jag får använda kläderna som de droppar. Det kanske står i reglerna, jag vet inte. Det här var inte så svårt. Bara öppna dörren lite så kommer de mot mig. Och de kommer inte igenom för att de är för många. Smack, så. Okej, okay, undrar om jag får använda kläderna. Jag tar på mig dem i alla fall, vilket som. Vi ska ha 15 stycken. Kommer det någon? Nej, den kommer inte ut så. Varför kan jag inte plocka dem? Aha, okej. Okay, nu förstår jag. Man måste slå ihjäl dem där för att få tag i vete. Okej, okay, I'm with you. Och jag tänker att varje avsnitt kommer vara så långt som 30 minuter. Så hoppas ni gillar den här. Den här lilla let's playing på den här custom mappen. För som sagt, 30 minuter kommer varje avsnitt vara, så... Oj, oj. Mm. Sha! Blö! Sha! Blö! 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 Okej. Okay. Vi har 7 stycken, vi behöver 15 som sagt. Hosa! Hosa! Jag vet inte varför jag är så här konstigt. Okej, okay. Vi har 9 stycken. Du kan inte ta mig. Jag kan inte gå igenom här heller. Det var ju ganska dumt. Kan jag få veta den här? Bra. Se om vi kan göra likadant här. Smack! Kom hit då! 11, okej. Okay. Vart har vi resten av zombiesarna? Vad står det här? Press to enter the barn. You must have gotten all wheat first. Okej, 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 okej. Vart är resten av zombiesen då? Där har vi, okej. Okay. Shakalakalaka boom, boom! Kom igen. Just die already. Okej, okay, de är 2. Det såg jag nu. Bra, bra syn. Så, nu har vi 13. Behöver 2 till. 2 små veten till. Hmm. Okej, okay, vi kan käka lite. Okej, okay, de är här inne. Jag hör dem. Okej, okay, det är en liten grotta här verkar som. Så, och en till. Ja, ah, men det är ju någon här. Eller var det den jag hörde kanske? Hmm. Här inne är det tomt. En till. Ska man springa ut och leta efter en liten zombie? Kanske där. Där bak. Vi går runt och tittar. Ingen där? Hmm. Vad är det för kista? Jag undrar om du vet det. Vad är det för kista? Det är en vanlig kista. Det var ingen trap. Eller? Ja. Leather trap. Oh, nice! Health unbreaking. Oh. 5% health. Det är nice. Det är nice. Där såg det ut som att det var någon. Eller? Är det en ko? Ja, det är en ko. Kanske inte ska släppa ut alla kossorna. Mm. Eller var det 14 man skulle ha? Det kanske inte var 15. Jag kanske skojar. Nej, 15. Kastar i alla här som jag har. Hoppa. Ja, jag har auto-jump igång. Förlåt. Off. Okej. Okay. Kastar in dem där. 14. En till ska jag ha. Vart är sista zombie, Mitch? Hjälp mig! I don't know. Hmm. Gå bakom här. Där är min till låda. Var är den? Skor, okej. Okay. Också, nice. Lite enchantade grejer här och där. Hmm. Okej, okay, det var så simpelt att jag hade dödat alla. Nu när jag tittar på mob kills så står det faktiskt 15 där. Det var så att jag hade droppat ett vete i farmen, så jag missade det totalt den. Okej, okay, my bad. Jag drog ut lite på avsnittet, men nu droppar vi den där check. Is that all of them? Är det alla? Okej, okay, jag kanske ska...
No, I saw one go in the barn. Get in there and defeat him. All right. Är det någon boss? Ska jag gå och slå han? Nu har jag min superduper tunika och min superduper dräkt här. Nu ska vi se. Okay. Öppna din dörr. Boss fight. Slam the undead farmer leader. Okej, här var det mörkt. What do you think you are doing? I'm going to stop you from stealing Mitch's cross. Okej, okay. Är du för lång för att kunna gå ut i ladan eller? Du är ju seg i alla fall. Okej, okay, vi vill ju göra det här lite strid också. Smack. Kom igen. Du ska inte få hans grödor inte. Okej, okay, där fick vi en. No fair. Nej, jag vet. Det är inte så trevligt. You can't talk anymore. You're dead. Ja, precis. Han är död. Han ska inte kunna snacka, men nu gör han det. Hey, Mitch. I've killed the leader. Your farm is safe now. Many thanks. Leave my farm by following the gravel path past the greenhouse. Okay. Starter mission accomplished. You save Mitch's farm from the undead farmers. Alltså, jag är nice. Jag räddar livet på alla. Okej, nu är det öppet där. Okej, jag fick 100 experience. Soft. Nice. Nice. En massa enchantade grejer också. Ny chess. Okej, det är sådana skor som jag har. Jag fick inga nya byxor, okej. Jag ska droppa ur lite grejer här. Behöver inte släppa på dem här. Så, okej, okay, let's move out. Då står det här då. Find and read lore books for more about... for more info about the world. Sorry. Undead farm attacks used to be quickly dealt. Okej, okay, jag orkar inte översätta. But even more since horrible event happens. Stop undead farmer from emerging from the graveyard and attacked by farm. I wish a new hero could save Steve's place. Det är jag. Jag ska göra det. I'm gonna save you. Den behöver jag inte ha. Jag behöver inte ha allt. Någonting där. Jo, okej. Okay, tipsboken vill jag ha. Om det är något jag glömmer där. Yes, let's move out. Jag vill ha den där i vänster hand. Okej, okay, här var det mycket zombies. Hej på dig zombie, leave zombie. Okej, okay, det finns olika typer av zombies nu också. Wow, du ska inte gå bakom mig inte. Såg ni den där, den var rätt smidig faktiskt. Wood zombie och leave zombie. Alltså jag känner mig rätt skillad faktiskt. Men den där vändningen vi gjorde, nu slog hjärnan som jag var bakom mig. Bra. Leaf pants. Står det här då? Welcome to Emir Gaybrod. Okej. Okay. Welcome, kompan. Checkpoint range, okej. Okay. What's up? I am Major of Emir. Meet me on top of the stairs. Okej, okay, det är där uppe alltså. Den kommer. Jag ska komma till dig. Greetings, what's happening? This big headstone wasn't here last time I visited, okay? It's horrible. It's Steve. He's been assassinated. Oh. You mean D. Steve? Yes, he used to keep the lands free of monsters, but now he's gone. They're roaming the war everywhere. Yes, I ran into some undead farmers attacking Mitch Farm away here. That's not all. Read the mission one book in the chest. Okay. Okay. The mission one. The mine's not yours. Steve has been assassinated a few days ago. He went mining, but he never returned. Okay, jag klipper här. Travel to Merlin. You will find assassin and do anything necessary to defeat him. Ait. Så jag ska alltså hitta den här. Det var väl det som var uppdraget. Travel to find assassin. Ja. Yes. To Emir, okej. Okay. Vi drar upp här. Det kan vi inte göra. Vi kan inte komma upp där. Kunde vi inte göra. Vi måste ha någonting att klättra med. Men det var hit vi ska gå. Bra. Mission one. That's mine. Not yours. Okej, okay, det såg inte jag. Det var skelett. Det såg inte jag för att den här texten var i väg. Texten var mitt i bild så jag såg ingenting. Okej, okay, det finns alltså många olika monster. Eller zombies i den här skogen. Jag vill ju liksom att de ska gå i grupp så jag kan... slicea dem allihopa på samma gång.
Jag har ju Sweeping Edge, verkar som. Nej, det har inte. Unbreaking här, jag har. Okej, okay, vi ska droppa lite grejer. Bup, bup, bup. Kom här! Nu ska jag smaka er. Slå er. Käka. Nej, jag är mitt i en strid. Så kaxig ska jag inte ha. Där har vi någon. Och där har vi en sån här pilbågsskytt. Så vi ska gå bakom honom. Vi ska flanka henne. Så smä. Nej, hem. Men sluta gå in i mig. Jag kan inte slå dig då. Så, tack. Wooden tunic. Om den är bättre än jag har eller något. Okej, det var en typ pilbågsskytt. Skjut din kompis. Okej, nu vart det här väldigt stridigt här. Nu vart det här väldigt farligt. Vi springer runt här. Kom igen, just die already. Så, okej, nu är det bara pilbågsskytten kvar. Skulle vilja ha en pilbåge. Men det kan jag inte få tydligen. Så. Nej, vi rensar upp här ganska bra. Där är min pilbågsskytt igen. Du skjuter en kompis i huvudet, vet du. Jag förstår, han kanske inte är så smart. Han är ju i och för sig ganska död. Han är ju en zombie. Så han är ju lite gärna. Eller han är ett skelett också. Så. Ja. Hoppa rätt in då. Smart. Men. Okej, så. Nu är det rensat här. Bra. Jag missade lite XP där. Men det känns som att det är. Mer grejer. The Tragedy. Okej, nu kommer det spindlar. Okej. Ja, jag vet att det är en spindel. Jag gillar att de skriver över. Spider. Yeah, I know. De är ju så sega. Försöka kritta mer. Okej, vad gör du? Du bara stannar där uppe och bara. Vad händer? Åh, stone sword. Kanske inte bättre än det jag har. Jag vet inte, fastnar i väggen. Ja. Oj, oj, där skulle vi inte ner. Stanna då. Så. Måste käka. Ska lägga in det här bland allt annat. Ska vi se på stensvärdet. Ja, det är bättre. Det är bättre. Fast det är unbreaking. Okej, okay, så vi använder svärdet tills det går sönder. Ska droppa ner en sån grej här. Den ska vi ha kvar. Okej, okay, sådär. Nu kör vi. Det är så mörkt. Okej, okay, här nere verkar det vara mycket. Där uppe kanske han är. Han som vi ska döda. Så vi går den här vägen. I det här fina mörkret. Vad är du för någon pilbågsskytt? Stone Archer. Alltså det här är ju farligt. Okej, okay, jag ramlar ner. Vem är du? Stone Miner. Okej. Okay. Död. Kom vi nu då. Okej, okay, mer spiders. Ska gå ner och titta dit sen också. Ska vi. Där som jag inte gick. Men vi börjar med den här vägen. Gör vi. Vi börjar den här vägen. Måste vi ta en fin miniatyrbild här. Bara gå bakom där när jag håller på att ta bilder här. Ta den här. Där uppe sitter en spindel i taket. Please die already. Your leggings just broke. Okej. Okay. Och då har jag inga byxor. Jag har inga byxor. Jag är byxlös. Okej, okay, vad är det här? Där tänker jag inte hoppa ner än. Gå runt här. Okej, okay, såg ni? Det gjorde inte jag, det är för mörkt. Kom igen, dö. Käka lite så för upp livet. Vad har vi här? Där har vi en smack. Kom igen, dö. Åh, de spindlar bakom mig också. Okej, nu vart det jobbigt. Jag vet inte vart jag är på väg. Nu har jag väldigt dåligt med liv. Vi fortsätter ner här. Käkar sig för upp livet. Okej, det här har varit väldigt jobbigt. Jag har ingen aning vart jag sprungit nu. Men det här blir jättebra. Okej, vi är tillbaka här. Uff. Pilbågsskyttarna är ju riktigt dryga. Vad fick jag? Chain. Ja, ah, det är nog inte bättre än det jag har.
Så. Här finns den väg. Och en kista. Alltså man ser absolut ingenting. Där. Åh, nice. Nytt svärd. Droppa ur massa grejer här. Som jag inte behöver just nu. Det här ska vi lägga upp här. Nu läste aldrig jag den där boken. Åh, vi fick en pilbåge. Nice. Nu läste inte jag vad som stod i den där boken jag fick när jag går in här, men... The Tragedy, jag läste aldrig den. Där uppe har vi någonting. Jag får så ont i ögonen när det är så mörkt. Ha! Nej, jag känner mig duktig som inte har dött den i alla fall. Nog för att jag springer som lite kyckling, vän. Dö! Så. Oh, gick upp i level. Nice, inte för jag vet. Just det, finns en XP-shop, det är därför man ska ha levlar. Det är ju bra att jag har det då. Jag börjar för gott om levlar, känner jag. Jag vet inte vad som är mycket egentligen. Okej, okay. Här vill man inte ramla ner. Men jag kan putta ner dig där, spindel. Hej då. Nej, lyckades jag inte. Där uppe har vi en till skelettnisse. Miner. 73 kills har jag, okej. Och ingen död, jag känner mig rätt duktig. Ja, det fanns det emerald i väggarna. Det hade jag velat haft om det var... Om det var en vanilla... Om det var så att det inte var ett custom map, då hade det varit nice med lite emerald i väggarna. Oh, vad mycket emerald. Nice. Oh! I've been waiting for you. Okej. Okej. Checkpoint reached. Are you the assassin? Eller, are you the assassin? Yes. Kan jag skicka en spindla på mig här? Är det här någon typ av bossfight då, eller? Kom inte en spindel, eller? Nu kommer min första death, känner jag. Men sluta! Ni trycker upp mitt hörn, det är inte schysst! Jag gillar det. Jag sitter så säkert här och ser jättedum ut. Så, okej, okay, nice. Du kommer inte kunna döda mig, där, assassin. Who are you? Why did you kill Steve? That's not important if you're going to die. Nej, det kommer jag inte. You get it? I'm not gonna die today. Och om ni trycker upp mitt hörn sådär, alltså bara inte komma så pilbågsskytta, vilket jag tror att det kommer göra, då kommer jag typ vara körd. Om jag inte får dem att skjuta varandra, då kanske jag har lite mer chans. Så. Your mine minions have been defeated. Give up. Give up. You ain't got a chance. Stämmer här och käka lite. Jag har jättemycket grejer. Bossfight. Okej, okay, byt ut här. Okej, okay, nu kommer det jättemånga här. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Stod det där? Jag vet inte. Oh. De här vill jag ta ut först. Eftersom att de står på distance och skadar en Emerald Miner, okej? Okay. Har han mycket liv då, eller? Det verkar så. Han verkar riktigt dryg. Så. Där du ska dö. Så, vad dramatiska låter. Men hur mycket liv har han? Okej, okay, det där kanske var bossen. When the Emerald Miner dies, place the Emerald Block here, in the hollow. Okay? Your Emerald Miner is dead now. Come in here and face me. Okay. You will not see me for a while, and when you do, you will wish you hadn't. Okay. Ooh! Nice, god jul. Mycket mat till mig. Ny hjälm. Två stycken likadana. A monster's longsword, unofficial dubbed a lance. Part of solid equipment. Okej. Okay. Okay, jag ska droppa ur massa grejer här som jag inte behöver. Ta på oss en ny sån här hjälm. Så vi har jättemycket grejer här. De vill vi ha i och för sig. Vill vi bära med oss. Så, okej. Okay. Här ska vi gå. Read mission 2. Okej, okay, I do. Kan vi lägga ur mission 1, känner jag. Så. Mission 2, Bone War. Jag ska pausa. Okej, okay, jag ska döda, vad stod det? 4 stycken
grisar. Det finns ingen griskung här, stod det till och med. Så ska vi väl hoppa ner här, skulle jag tro. Och vi ska tillbaka och rädda Emir. Emir blev attackerad. Han som bodde på den där kyrkogården. Eller bodde han som var på kyrkogården. Vi ska springa tillbaka här. Ja, det här. Den har vi redan tittat. Okej, okay, jag ska springa här igenom den här skogen. Så vi kör en sån här snabb rush bara. Egentligen så är det smartast att rida så man får XP, men... I don't give a damn. Jag ska rädda Emir. Oh, de bara puttar på mig. De är jättemånga! Okej, okay, där har vi en kista. Den vill jag ha. De här var ju dryga. Jag vill se vad det är i kistan. Vill jag. Kommer jag få göra nu? Så okej, okay, nu käkar vi. Vad är det i kistan? Mat. Tree leaves are zombie. Okej. Okay. Jag tittar den sen. Om jag ens kommer titta den, det vet vi inte. Men vi ska gå in här och döda de här grisarna. Checkpoint reached. Och vet du vad jag tycker? Jag tycker att den här zombien är riktigt dyg. Och det är Bone War. Okej, enchanting. Nej, men jag tycker att vi avslutar den här episoden här. Om ni gillar vad du såg, får absolut inte glömma att trycka på gilla-knappen, dela och prenumerera. Så får vi faktiskt se vad som händer i nästa avsnitt. Men det här var allt för denna gång. Glöm inte att trycka på gilla-knappen, dela och prenumerera. Tack och hej, lärmstig. Booyah!